Hallå allihopa! Idag är det måndag. Idag har vi, som ni har sett för några dagar sedan, tagit in Figge. Vi har... Det är det enda du tjötar om nu. Men jag tycker att det är så roligt, kan jag inte bara få prata om detta? Det har gått bra med hästarna, punkt. Vad gör man vid Halloween? Pumpor. Pumpor! Här har Anna köpt en storare pumpa, en ännu större och en lite mindre. Så vi har tre pumpor. Oj. You can guard me. Det här är min. Vet du vad? Du får ingen. Jo, jag har valt den. Ja, men vi ska... Vi ska ta tjäna ur dem, säger man väl. Och sen så ska vi ju då liksom forma till hur de vill ha dem. Mm. Jag tänker att jag kan visa dem lite bilder. Är det det här klassiska, tror du? Ja, visst, då kan vi välja. Alltså, Noah vill nog gå all in och göra något... Det här är ju inte min gebit, älskling. Jag har ju ingen känsla överhuvudtaget. Jag kan få tömma ur tjänhuset. Ja, det kan jag göra. Nej, det vill jag göra på min. Ja, det kan du göra på din. Men jag har ingen känsla överhuvudtaget av att skapa ögon och mun och sånt. Nej, jag kan inte göra. Men du springer inte omkring med stor kipskniv. Nej, den är sylvass. Ja, men jag ska... Du behöver ha en skärbräda först och främst. Snitta den. Ja, och den är ju inte den bästa eftersom att den är trubbig. Så jag ska bara skära ut. Ja, men du, tänk på att du spetsar den nu då. Så. Spetsa. Ja. Vi ska precis sätta spetsen i en pumpa här. Runt, hur blir det? Jag ser nu hans hand där. Alltså nej. Den är på väg ner över knivsäggen. Mm. När det tar blir motstånd. Nu gör du så här. Nu sätter han i hela näven. Då håller du tummen uppe på. Så. Mm. Ska du ta en köttkniv istället, tror du? Ja, det kan jag göra i så fall. Det tror jag imorgon då. Vi provar. Det känns väl lite bättre. Ja, det kändes bra. Men håll den snett. Ja, det så. Gör vi. Så, ja. Mm. Mm. Och så ska du vrida. Det är så bra där. Nu får nästan göra lite bredare. Lite. Du målar här. Gött. Ska inte Noah göra den? Han sitter ju skit i honom. Oh, där är jättemånga! Bebe, kolla mitt lock. Mm. Titta mina pumpartjärnor. Så jag fick upp precis. Jag får typ bara upp pumpartjärnor. Men du får köra i hela handen och gräva istället, Bebe. Nej. Nej. Jo. Men Bebe, du gör maskan. Ja, jag kan göra det. Elsa kör ner näven. Nej. Oh. Då man gör så här då. Ska man göra så då eller? Men mamma, du säger överdrivet. Kolla på det här. Mamma, du säger överdrivet. Jag börjar inte. Jag håller på. Hur går det då? Det är bra. Oh! Jag var typ bara att pumpa sig. Jag spillde på mig. Wow! Ja, de tömmer de här pumpartjärna här nu. Eller pumporna. Wow. Och så återkommer vi sen när de ska göra ansikten med mera. Ja, barnen har förflyttat sig. Vad gör ni nu då? Ja, ni tömmer fortfarande? Ja. Mm. De är stora alltså. Mm. Sen har vi Noah. Han ska göra en också. Ja, jag gjorde så till Bebbe så att jag skar lite snett så. Mm. För att få lite större öppning. Och sen så får det en liten snäpp och sen så ner och sen så... Nej, då kommer den ramla ihop. Den kommer inte hålla ihop om du gör för långt. Det här är spännande. Ska vi veta att det här är lite Noahs gebit? Nej, men den kommer inte bli bra. Jo. Vi gör sådana här grejer. Du låter mig rita upp. Eller inte. Nej, du får göra själv. Kolla åt tisdagen pumpa. Nej. Men du har ju lite, vad heter det, Anna? När man har lite... Jag tror att det här är Noahs grej. Just det här med att skapa. Ja, han tycker att det är roligt. Ja. Men nu är det inte mycket kvar. Dra ni nu? Hur går det här då? Ja, men här går det bra. Det är ju Bebbe och Elsa som har gjort ett fräst. De har ju tagit ut allt detta. Du håller på att tömma lite här. Ja, jag tar det sista här nu då. Hur går det, Kevin? Bra hyfsat, tror jag. Mm.
Noah, hittar du någon inspiration? Japp. Yep. Ska det vara vita tänder? Ja. Du ska bara skava lite på dem då, eller? Ja. Bebe, ska du vara med hur din ska se ut, eller? Nej, jag vet inte hur den ska se ut. Du skiter i det nu, säg. Oh. Du orkar inte mer. Nej. Verkligen. Inte bra. Jag har fått ut det andra ögat. Mm, mycket bra, Kevin. Ska vi bli spännande att tända detta sen de går ut och tittar, eller hur? Ja, men vi är inte långt ifrån här nu. Nej, tack vare pappa. Nej. Vi har gjort ett hästjobb. Vad blir det för matälskling? Det blir rester på ditt goda älg. Mm. Har vi stekt potatis. Vi har älgköttet. Och ris. Noah, han håller på här febrilt. Mm. Får vi se hur det blir nu eller? Alltså, fy fan vad grymt. Förlåt jag svär, men alltså. Coolt Noah. Bebbe, han håller på och räknar här borta också. Alldeles strax äta. Svara. Yes, jag vann! Bebbe håller på och räknar mynt här. Mm. Vad blir 19? 10. Nej. Eller jo. Mm. Ja, 10. 10 plus... 5 plus 2. Då blir det... 17. Ja. Nu blir det. Nej, nu är du uppe i 17. 10 plus 5 plus 2 är 17. Hur många siffror behöver du ha till? Det var ju svårt till. Ja, men det är bra. Nej, räkna dem. 17, 18, 19. Ja, där satt jag den. Grymt. Nu äter vi barn. Var är vi på väg nu? Tända. De ska vara på framsidan. Jag tänker att... Bebbe, skor Bebbe. Du kan inte gå ut barfota. Oj. Ska du gå i långkalsong? Mm. Men kan vi börja gå? Ja, men jag tänkte vi ska till framsidan. Jag ska ta med mig, de ska stå på trappan och jag ska ta med mig soporna där. Du ska ta med dig soporna. Kolla min då! Nu ska vi se då. Firestorm! Oj. Kolla den här pumpan alltså. Grym. Det är väl. Och så kommer Kevin. Ska vi sätta den på andra sidan då? Eller? Andra sidan. Där. Ett steg ner. Ja, där kan vi sätta den. Det blir bra. Grymt. Vem har tändaren? Jag har en. Ja, det räcker ju. Tar du en, Kevin? Ja, Kevin, du ska få göra en. Du ska få göra. Du och Noah gör en. Du. Jag vill tända en. Ja, du får tända Noahs, Bebbe. Mm. Akta ditt finger där, vad jäkla vilken låga. Ganska snabbt ner. Men jag känner mer än vad du säger. Cool. Får hjälpa dig? Aj, mitt finger. Så. Och så sätter Noah ner den där. Lilla på fast nu då. Jävlar. Så. Nu går vi undan lite och så släcker vi ner. Kolla. Snyggt alltså. Det här blir ju hur bra som helst. Vad mysigt. Ja. Ja, vi går in. Vi lyser här för er. Ska jag
knäcka den gången. Nu var det där ihop och skulle placka. Vad sa du? Jag kan ta tändan, Bebbe. Dog han av döden? Ja. Du, den tar jag snälla.